Lämnar upp igen och det varvas så nu på plattan. Vi har en till Kulka och Kulka var så snabba. Och det är han också, 158. Uppfördelningen gör det andra från Jönköping Goldway. Han hade 0 poäng efter första, han behöver den här hissegen verkligen väl. Det om man orkar hålla i här nu då. Jerry Karlsson i sjön, och Karlsson, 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 Karl